alla rum som du vill. Aj, vad tyst ni är. Jag släpper ut dig när du är lugn igen. Han har en vampyr i en bur i källaren. Va? En vampyr? Tror du på att du är redo? Och andra varelser i världen som inte är mänskliga. Och de kan inte hantera sina monsteregenskaper. Och bryter mot reglerna. Vill ta min bil? Och det där vi kommer in. Din mamma var en riktig hjälte. Och din mamma åkte iväg på ett varumslarm. Visste redan att bli monsterägare. Precis som du. Han bilar väldigt tyst. Det är min mamma som har byggt ihop mig. Jag är verkligen en frankensteinare. Ja, för där länge nu. Så blev allt. Det är din dröm. Folk ändrar sig. Lilla du ska behöva springa dig svett. Total Care Center är lösningen. Vi ska fånga in varenda en och hjälpa dem att bli mer. Hon har inte gjort något. Ni måste härifrån. Nu! Om det betyder att alla som är annorlunda inte ska finnas.